Så vi har med Jesper, du har åkt en Scott Pure 98 Ti i längden 177 cm. Vad tyckte du om den här skidan, Jesper? Det är en rolig all-mountain-skida med betoning på all-mountain. Den är lite bredare så att den gör sig ju mest rättvis i off-pisten. Den funkar att åka carving med, kanske inte jättemycket sväng. Men det är en rolig pistskida, men jag har provat bättre. Du tycker, om jag hör dig rätt, att den här skidan ska man köpa just för mångsidigheten och kanske off-pist-egenskaperna snarare än race-carve-grejerna liksom? Ja, men exakt. Jag tror att fördelningen ska vara minst 50-50, off-pist-åkning, pist-åkning, för att den ska liksom löna sig, så att säga. Så åker man mer pist, då kanske man inte ska välja den här skidan. Är den, vad tyckte du om flexet och sådär? Är det en lätt eller en mjuk eller en styv skida? Jag tycker att den upplevs ganska förlåtande. Den är mjuk, den är lätt och ändå svänga med. Jag tycker att de har, jag tror det är dubbla träkärnor och så är den karbonförstärkt. Så att jag tycker att den blir inte fladdrig i höga farter heller. Men det blir inte jättemycket sväng. Betyg? Ska jag säga. Nu har jag åkt den i pist, men jag skulle ändå säga en 3 av 5. Tack så mycket. Sisla, nu har du kört Scotts skida. Vad tyckte du om den här? Den här var inte en favorit. Den blev ganska rasslig när man fick upp farten lite grann. Och även i lite lägre fart. Den gick som bäst lite flackare, långa cruise-svängar. Då var den faktiskt ganska god. Men utöver det så blev den ganska fladdrig, ganska lite grann som att den är för lätt i sig själv. Inte jättebra känsla. Nej. Ingen personlig favorit. Om vi tänker, vem tror du den skulle passa den här skidan? Jag tror att de som trivs bra med att cruisa runt, ha en skön dag men inte tuffa på speciellt mycket. De skulle nog trivas bra på det. Tänker du kanske mer medelgod åkare än snarare en avancerad som kanske uppskattar den här skidan? Ja, det tror jag. Absolut. Sista betyget. Jag kan sträcka mig till en 3. Tack så mycket. Olle, nu har du åkt ett par skottlag här. Pure 98 Ti. Vad var känslan i de här skidorna, tyckte du? Ja, du Anders. Vi har provat skott några år innan. Inte alltid kommit överens med dem liksom. Det är fel på mig förmodligen, eller förhållanden, jag vet inte. Idag är jag mer nöjd än vad jag brukar. Tyckte de var kul. De bjöd upp till dans lite mer än vad de brukar. Men det är svårt att sätta riktigt fingret på liksom, vem det är för och vem som de passar till liksom. Men relativt bra. Det var en mer lyckad dejt än de tidigare dejterna med skottskidor för din del, helt enkelt. Ja, men man säger ju så att de första dejterna brukar kanske inte alltid vara så trevliga, utan det är först när man lär känna varandra så det blir väldigt trevligt liksom. Så det är lite där vi är nu, jag och Scott. Härligt, härligt. Du, men om man går konkret då, liksom, hur tyckte du de funkade när du stod på lite mer? Den är snabb in i sväng, går att svänga väldigt runt med den liksom. Inte jättestabil lite högre farter, då börjar den bobbla lite grann. Det kan vara som så idag att jag har gått på en för kort längd. Skulle kanske haft den lite längre för att få den skulle visa sig från sin bästa sida. Så lite fladdrig blir den tyvärr. Betyg? Du får en 3 idag. Tack så mycket. Nu står vi över Emma och en skottskida. Och du har stått här länge nu för att tänka vad du ska säga. Varför var det så svårt med den här skidan? Nej, jag har verkligen stått här och funderat så att jag ändå ska ge någon typ av rättvis review. För att jag blev positivt överraskad av den jämfört med tidigare skottlag som jag åkt på. Jag tycker att det har liksom utvecklats i en positiv riktning. Men jag blir samtidigt inte helt tagen av den. Det måste jag ändå erkänna. Den är inte jätteresponsiv. Snarare då att man liksom stora, cruisiga svängar. Men för att vara en sån skida hade jag kanske velat ha den lite mer stabil. Jag upplever inte riktigt att den blir så pass stabil som jag då hade velat ha den för att ha en sån skida. Det är där någonstans jag hamnar. Jag tänker, jag har sagt det i flera andra videos, men jag tänker så här. Är det en skida som är bättre passad kanske för en
min medelgod åkare så att säga, som inte är skolad och åkt alpint och trycker på. Vad tror du om det? Det är mycket möjligt. Sen så är den ju inte helt jättelätt åkt. Så att om man vill ha någon mer lekfull skida kanske jag hade gått på något annat. Men ja, kanske medelavancerad som inte vill trycka på supermycket och vill att den ska svara tillbaka, så kanske den skulle funka bra. Jag kan också misstänka att den kanske gör sig mer rättvis när det kommit lite mer snö. Så. Ja, vi har ju, vad ska man säga om snön och förhållandena idag? Hur ser det ut i pisten? Hur skulle du beskriva det? Ja, men det är väldigt bra i pisten måste jag säga. Det är jättegreppigt. Det har ju snöat lite nu de senaste dagarna. Utanför pisten är det ju mycket sprängsten, så man får ju vara lite försiktig. Men man kan ta lite side hits, leka runt lite så. Så overall, helt okej måste jag säga. Hur är det om ni har tagit någon av de svarta pisterna? Så där? Är det partier som är helt isiga och renblåsta, eller är det grepp överallt? Majoriteten grepp. Grymma testförhållanden helt enkelt. Du, Emma, tack så mycket. Tackar. Här står vi nu med Martin från Scott. Och du, vad är det för skida du håller i din hand här? Det är en Scott Pure 98 Ti. En ny skida för i år. Vad är det här för typ av skida? Vad är den bra på liksom? Det är en skida för hela berget. Den ska kunna åka fort i pisten och du ska kunna åka off-pist också. Så att vi ser det som en hela berget skida. Om man pratar lite konstruktion och geometri och så, vad är det för material och saker i den här skidan? Som många av Scotts byggen så är det ganska lätta prylar i. Det är lätt trä, det är kolfiber, det är titan. Så det är en förhållandevis lätt skida för att vara i denna storleken. Och kring 20 meters radie, så det är inte den mest kvicksvängda, utan den är tänkt för lite högre hastigheter. Kanske är lugn och trygg då när man åker lite fortare? Ja, trots sin lätta vikt så kan man åka riktigt fort på denna. Är den så pass lätt så att ni tänker den som en potentiell topptursskida också, eller hur tänker ni där? Man kan ju sätta på en shift till exempel, och vi har precis som på alla våra skidor så har vi uttag för stighudar. Så att men vi har ju mycket mer lämpade skidor för ren topptur. Men en kort hike med stighudar så funkar den jättebra, och så får man mycket power utför. Grymt! Du, då tackar vi så mycket för den här korta genomgången. Tackar! Tack ska ni ha, tack!